Sebastian, du känner mig. Ja. Jag har inte sett originalet. Nej. Så du får fan hålla mig i handen under den här recensionen. Strul är regisserad av Jon Holmberg. I rollerna ser vi Filip Berg, Eva Melander och Amy Desismond. Conny blir trots sin oskuld dömd till mord och på kåken blandas han in i något som leder till en massa strul. Idag, vid inspelningen av den här recensionen, så är veckonumret vecka 41. Förra veckan så var den här filmen den mest sedda filmen på Netflix efter Hålet 2 i hela världen. Ja, jag läste typ 10 miljoner. 10 miljoner visningar. Hur kommer det sig att en svensk film på Netflix gör så? Men inte andra svenska filmer som kommer ut på bio. Jag vill inte säga det allt för mycket, för jag har inte recenserat så många Netflix-filmer som är svenska hittills. Men av de senare vi har recenserat, vad jag minns konferensen framförallt, och sen den här då håller de med bättre kvalitet än biofilmerna. Och en del av dig är ytterligare en Netflix-film som vi har recenserat och faktiskt tyckte om en del. Fast det är väldigt svårt att göra film via Netflix. Alltså det är typ en omöjlighet. Det är som att komma in i en kult, tror jag. Eller en sekt. Ja. Det är så här, du behöver verkligen vara part of the gang för att komma in här. Och här verkar ju någon ha blivit part of the gang. Ja, det är inte Felix Herngrens produktionsbolag som står bakom det här. FLX. Yes. Ja, det annonserades ju för ett tag sedan att de skulle göra en remake på Strul. Och remakes görs det ju rätt mycket av. I USA. Ja, och hela världen. Ja, och varför skulle inte vi kunna göra det? Nej, men precis. Jag har inte sett originalet. Det ringer en klocka och att det existerar en sån film. Och det är intressant ändå, kan jag tycka. För då går jag in i den här filmen med helt fräscha ögon. Jag har liksom ingenting att jämföra det med. Nej. Jag såg om originalet inför den här filmen. Det var en märklig upplevelse. För att det var många saker som jag mindes och många saker som jag inte alls mindes. Det roliga är att jag kom ihåg massa citat, men jag kommer bara ihåg ljudet av dem. Inte scenerna. Och bara, det där har jag hört. Det är som, du vet, som när man samplar en låt och så börjar den med något citat från någon gammal film. Ja. Och så har man hört den låten jättemånga gånger. Så kändes det att titta på den filmen. Alltså den är riktigt 80-tals svensk. Så den har ju fortfarande några riktigt roliga scener. Men mer ur perspektiv att det här funkar inte idag. Jag ska inte trampa någon på tårna, men det är fan ingen bra film. Men jag kan förstå att liksom många tycker om den, om jag säger så. Du förstår att det var bra då? Eller folk gick Ja, då? alltså Björn Skifs. Nej, men han gjorde ju flera filmer där som blev superpopulära. Drömkåken, Joker och den här. Han var ju överallt. Och han är ju kul. Men den filmen skiljer ju sig väldigt mycket från den här. Då är det att han åker fast för de tror att han håller på att göra amfetamin. Men egentligen håller han på med konstgödsel. Och då är det så här, hur de nämner droger i den här filmen. Som en barnfilm skulle prata om knark. Typ. Så här, med den här filmen så blev det lite av en frisk fläkt. Den står sig på helt egna ben faktiskt. I originalet så är det ju, åker han in på kåken och så har de en tunnel som de kan ta sig ut och så ska de göra lite grejer. De ska göra lite rån och sånt där. Och han försöker ju stoppa det här utan att bli ihjälslagen av sina nya kumpaner. Det är det. Den här filmen handlar ju om lite mer än så. Ja, jo, absolut. Den här filmen har ju ett visst djup, om man säger så. Snubben, i det här fallet så åker han ju in, men han har ju en dotter på utsidan. Och det påverkar honom. Men det är inte så mycket av det. Men det är väl ändå lite djupare än det du beskriver med 80-talsversionen. Ja, men här, det finns ingen exfru, det finns inget barn. Det finns ett kärleksintresse som också är polis. I den här omgången så spelas hon av Amy Diamond av alla människor. Desismond heter hon idag. Jag ber om ursäkt, Amy. What's in it for me? I really gotta know. Sluta, det kommer bli bannade från YouTube. Så det är inte så jättemånga andra liknelser här. Vad hade huvudkaraktären för yrke i den första filmen? Han var lärare, han var kemilärare. I det här fallet så är han ju en säljare på Elgiganten. Ja. De kanske inte säger Elgiganten. Nej, men vi vet att det är Elgiganten allihopa. Saker och ting händer och han anklagas för mord. Stackarn. Ja, verkligen. Totalt oskyldig och det är bara en massa jönsar runt omkring honom som fuckar upp och allt sånt där. Så att han bara, är ju helt lost i det här. Ja. Stackare! Ja, verkligen. Fan, vilket jävla strul. Exakt. Titta! Du ser, du har förstått titeln. Ja! Alltså egentligen så händer det bara massa saker. Ja. Och jag vill inte gå in på mer än så. Utan jag kan säga så här, ni som har sett originalet, det händer mycket, mycket mer. Episodvis nästan. Han tar sig igenom någonting, men så händer någonting nytt.
slut. Ja, till och med till den graden att jag trodde filmen var slut vid ett tag. Ja, tillfälle. Och så kommer en helt ny del. Ja, men jag tittade efter så här, fan det har bara gått 45 minuter va? Det här äntligen en normal jävla film. Ja. En normal kvalitet, en absolut godkänd svensk film där karaktärerna är lite konstiga men det är den här världen och deras repliker är roliga till största del i alla fall, absolut. Bra skådespelarinsatser, filmen är kompetent gjord, det är någon som verkligen har haft koll på hur man gör film som har gjort den här filmen. Alltså jag var väldigt underhållen. Ja! Typ. Filip Berg spelar ju Conny. Jag tycker han är jättebra. Han lyckas hålla det här seriösa i allt kaos. Ja. Och han gör det bra och han kan vara känslig. Senast jag såg honom i en större roll var ju när han spelar unga Ove i En man som heter Ove. Men han är bra. Resten av casten också. Och det är inte så jätteofta man ser actionkomedier. Nej. Exakt. Ja, alltså originalet är ju typ det också. Ja. Det är en actionkomedi. Den är så här klippt intressant. Det är, så här, det är lite stereotypa övergångar mellan scener men det gör ingenting. Den som har gjort det, den har koll på konsten av övergångar. Så att man blir liksom inte störd av det. Det är inte som så här, nu ska jag härma amerikanska filmer liksom. Ja. Det funkar. När jag reflekterade över att jag satt och tittade på en svensk actionkomedi typ alla Rush Hour så bara fan den här musiken är rätt bra. När han blir jagad. Jag blir så här uppriktigt bara sitter på edge of my seat och bara säger jag vill att han ska klara det här. För jag bryr mig om den här karaktären. Det hade ju kunnat vara bättre. Jag ska inte vara sån. Men det är fan bra nog. Ja. Och ni andra som håller på och gör film där ute som kanske vill göra liksom en bred film som så här passar allmänna. Alltså alla kan se den här filmen. Då ska ni fan kolla på den här filmen och lära er ett och annat. Någonting som jag tycker drar ner filmen lite grann, det är att jag faktiskt tycker att den kunde ha varit lite längre. För det fanns några trådar som lämnades. Ja, det var en karaktär som försvann helt ur filmen. Ja, precis. Noterar du det? Ja. Alltså bara försvann! Ja. Det var så, du har gjort ditt, nu 45 minuter kvar, du kommer inte tillbaka i den här filmen. Men det var några saker som lämnades. Och lite ologiska saker också. Tidslinjen var ju så här helt absurd. Snubben hinner åka in i fängelset för ett mord han inte har begått. Ja. Och sen, när tunneln kommer och liksom då sker begravningen. Begravning sker ju oftast väldigt tätt in på när en person dör. Ja. Alltså en rättegång i Sverige för att åka in i fängelset tar väldigt lång tid. Ja. Så här tajt är det inte. Nej. Men petitesser. Nej, men jag var underhållen. Så att jag tycker liksom så här, vill du se en svensk actionkomedi och bli lite underhållen så tycker jag du kan titta på den här. Eller så har du redan gjort det. Ja, är du en av de 10 miljonerna över hela våran jord som har sett den här? Vad tycker ni? Exakt. Men på tal om svenska klassiker och vår serie Kultivation så måste vi ju släppa en till Halloween, så håll utkik efter den. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.